Hej, jag heter Kristoffer Hallberg och idag tänkte jag berätta om vad ISTDP är för någonting. Så, ISTDP är en psykologisk behandlingsform och förkortningen står för Intensive Short-Term Dynamic Psychotherapy eller Intensiv Psykodynamisk Korttidsterapi på svenska. Så om vi försöker bryta ner det lite grann och förklara lite mer om vad det betyder. Så ISTDP är då en intensiv terapiform. Så på vilket sätt är ISTDP intensiv? Jo, ISTDP är mer intensiv i jämförelse med den psykoanalytiska och psykodynamiska terapin som fanns på 60-70-talet när ISTDP skapades. Och ISTDP innehåller vissa tekniker, sätt att jobba, sätt att tänka som gör att man kan få till en mer intensifierad terapiprocess. Det är det som är tanken. Det kan handla om sådana saker som att vi håller ett tydligt problemfokus. Det kan också handla om sådana saker som att vi undersöker kroppsliga reaktioner för att se om dels om vi är på rätt ställe liksom, och också att vi är uppmärksamma på om det blir för mycket för patienten, om patienten får för mycket ångest. Och det där kan jag berätta lite mer om i senare klipp, men det finns olika då tekniker och teorier i ISTDP som är tänkt att göra terapiprocessen mer intensiv. Så ISTDP är också en psykodynamisk terapimetod. Så vad betyder då psykodynamisk? Och psykodynamisk innebär ju helt enkelt att ISTDP baseras på delar av Freuds teorier om det omedvetna och om att det i psyket pågår ett spel mellan olika krafter i oss. Mellan sådana saker som jaget, överjaget, och känslor och sådana saker. Så att på det viset så kommer ju ISTDP från psykoanalysen. Sen är det inte så att varenda idé som Freud hade är någonting som vi använder oss av i ISTDP, men det bygger vidare på de tankarna på något sätt. Och sen är ISTDP också en korttidsterapi. Och vad innebär det egentligen att en terapi är en korttidsterapi? Jo, när man ser i psykoterapiforskningen så brukar man prata om att under 40 gånger så är det en korttidsterapi. Och 40 gånger är ju ungefär ett år i terapi. Så det är ganska länge, kan man tycka. Särskilt med tanke på hur det ser ut i vården idag, där det där är liksom astronomiskt mycket. Men samtidigt så får man också komma ihåg att om man tittar på forskningen kring dosrespons, hur mycket terapi som behövs för att hjälpa människor, så brukar det ligga på mellan 15-20 gånger behövs för att ungefär hälften av alla patienter ska bli hjälpta av vilken terapiform som helst egentligen, vad man vet. Och för att hjälpa ännu fler så blir det ju ännu längre terapier då. Men från början så var ISTDP skapat för att hjälpa de patienterna som var rätt så, vad ska jag säga, inte särskilt sköra och som klarade av att ha en rätt så intensiv terapiprocess som inte fick för mycket ångest eller började dissociera eller sådana saker. Med tiden så har man utvecklat det som kallas för det graderade formatet av ISTDP. Och det innebär att man har bakat in mer stödjande interventioner, mer interventioner som syftar till att reglera ångest och att stärka patientens förmåga att reflektera och mentalisera.
för att kunna liksom hålla ihop sig när man närmar sig de känslomässiga konflikterna som vi på något vis målet med ISDP är att bli medveten om och lösa och förstå det där. ISDP är också en affektfokuserad terapiform. Ett annat sätt att säga det är att det är en känslofokuserad terapiform. Så varför sätter vi känslorna i centrum i ISDP? Jo, det gör vi därför att vi baserar oss på en förståelse av en hel del av psykiskt lidande som har sitt ursprung i hur vi får lära oss att förhålla oss till våra känslor i början av livet. För i början av livet så innan vi har ens något språk, någon förmåga att tänka, så har vi känslorna där. Och det är känslorna som blir våran kompass som vi navigerar relationer med. Och om då vissa känslor gör våra anknytningspersoner överbelastade, gör att de blir alldeles för arga, alldeles för rädda, alldeles för ledsna, så kan vi bli tvungna att trycka undan och blockera känslor i oss själva. Och det kan då i vissa fall leda till ohälsa och lidande senare i livet. Så av den anledningen så är det mycket fokus på att komma i kontakt med de här känslorna för att på något vis bli mer hel som människa. Och de känslorna som det kan handla om är ju främst då grundkänslor så som ilska, men också kärlek, sorg, skuld, sådana saker. Och för det mesta så är det ju också inte så enkelt som att man bara har en känsla, utan det vi är intresserade av i ISDP är de blandade känslorna, så konfliktfyllda känslor. Att bli arg på någon som man älskar, där har vi en känslomässig konflikt. Och typiskt en sån konflikt som man kan få hjälp med i ISDP. En annan egenskap hos ISDP är att det är en väldigt relationell terapiform. Det vill säga fokus ligger på känslor som uppstår i relationer till andra människor. Det kan vara föräldrar, partners, kollegor, vänner. Men det kan också vara känslor som uppstår i den terapeutiska relationen mellan patienten och terapeuten. Det som man inom psykodynamisk teori kallar för överföringen. Och det som är så bra med att jobba i överföringen, som man säger, är att det blir tydligt för båda. Man kan observera medans det händer de reaktionerna som kommer. De känslorna som kommer, tankar, försvar, ångest. Så det blir mindre, vad ska jag säga, det blir mindre teoretiskt, mindre tankebaserat och mer upplevelsebaserat, så kan man säga. Lite kort då om bakgrunden till metoden, var den kommer ifrån. ISDP skapades av en läkare som heter Habib Davanlo. Han kom från Iran ifrån början och var kirurg innan han blev psykiater och psykoanalytiker. Han flyttade till Kanada så småningom. Och det var där som han utvecklade ISDP. Han ville hitta ett snabbare sätt att hjälpa patienterna än med de teknikerna han fick lära sig i sin psykoanalytiska utbildning. Så han började filma sina terapier och så tittade han på dem i efterhand. Han bjöd in sina patienter att titta på filmerna efter att terapin var slut för att diskutera vad är det som händer här, vad var det som var bra, vad hade jag behövt göra här för att det skulle bli bättre.
Och sen tog han med sig de kunskaperna till nästa terapi. Och på så vis så byggde han upp ISTDP. De metoderna och teknikerna som vi använder. Så det är i korta drag vad ISTDP är för någonting. Jag kommer fortsätta lägga ut fler avsnitt som handlar om grunderna i ISTDP. De som är intresserade får jättegärna komma med frågor och funderingar, kommentarer. Och annars så ses vi nästa gång. Tack för att du lyssnade.